Hos veterinären. Vi pratar om djur. Jag är väldigt nervös idag. Är det ditt första besök? Ja, min kattunge ska få en spruta. Oroa dig inte. Det går bra. Jag hoppas det. Din kattunge är väldigt söt. Tack. Han är väldigt snäll. Vad är det för ras? Han är en brittisk korthårskatt. Ett fint val. Din hund ser väldigt lugn ut. Han är en gammal labrador. Har han varit här många gånger? Fler gånger än jag kan räkna. Blir han rädd? Inte längre. Jag vill att min kattunge ska vara modig. Han lär sig med tiden. Det känns bättre nu. Djur känner våra känslor. Så jag ska vara lugn. Precis. Lemo honom. Jag ska försöka. Det går redan bra för dig. Tack för hjälpen. Det var så lite. De ropade just mitt namn. Lycka till, båda två. Ha en fin dag. Detsamma. Ta hand om din kattunge. Att köpa en ensam potatis. Bara en potatis. Ja, bara en. Behöver du ett banklån? Bara ett litet. Storhandling idag. Kunglig middag ikväll. För en kung. Och en hungrig student. Vad är receptet? Kunglig potatisöverraskning. Det låter väldigt dyrt. Potatisen är stjärnan. Några andra saker i. Hopp och svartpeppar. Väldigt fint. Jag lärde mig av de bästa kockarna. Blir det efterrätt? Kanske ett halvt äpple. Vilket rikt liv. Jag gör mitt bästa. Då blir det klart. Blir det för mycket? Du har råd ändå. Goda nyheter. Njut av din festmåltid. Jag bjuder grannarna. De kanske går hungriga hem. De kan beundra potatisen. Ha en trevlig kväll. Tack. Länge lever den kungliga potatisen. Reseberättelser på stationen. Det är väldigt varmt idag. Ja, perrongen känns varm. Vårt tåg är sent igen. Vi har tid att prata. Reser du ofta? Ja, jag är arkitekt. Det låter intressant. Jag besöker många städer. Jag älskar att ta bilder. Vilken plats gillar du mest? Amsterdam på hösten. Varför gillar du det? De regniga gatorna är vackra. Det låter perfekt för bilder. Och du? Jag gillar Stockholm. Är husen fina där? Ja, jättefina. Har du några resetips? Gå på lugna gator. Jag gillar gömda platser. De är ofta bäst. Det ska jag komma ihåg. Jag hoppas att du åker dit snart. Lyssna. Det är vårt tåg. Äntligen, nu går vi. Glöm inte din resväska. Tack.
Ha en fin resa. Du också. Trevlig resa. I kön för hamburgare. Vilken fin dag. Den blir bättre med en hamburgare. Har du provat grön sallad? Har du provat den här hamburgaren? Grönsaker ger mycket energi. Hamburgare gör mig glad. Din kropp behöver mer grönsaker. Min mage vill ha nötkött. Kött är inte lösningen. Idag är kött en fantastisk lösning. Jag mår bra av grönsaker. Jag äter upp mina pommes. Tänk på din kropp. Min hamburgare väntar på mig. Färsk mat ger riktig energi. Ost ger mig riktig energi. Spenat är jättegott. Bacon är också jättegott. Du borde äta mer bönor. Min hamburgare har bönor. Kanske. Du gillar roliga skämt. Jag är här för att äta, inte lyssna. Kanske ändrar du dig en dag. Kanske en dag. Men inte idag. Jag önskar dig ändå god hälsa. Och jag önskar dig en god sallad. Tack min vän. Äntligen! Min kolesterolbomb är klar. Smaklig måltid. Tack. Ha så gott med dina morötter. Prat i en bokhandel. Det började regna. Ja, den här bokhandeln är mysig. Jag gick in av en slump. Jag kommer hit varje vecka. Gillar du böcker så mycket? Jag älskar riktiga böcker. Jag läser i mobilen. Är det bekvämt? Ja, mycket. Jag har den alltid med mig. Jag gillar riktiga sidor. Varför gillar du dem mer? Jag älskar doften av böcker. Ja, så. Vad intressant. Och jag gillar att bläddra. Min mobil kan inte göra så. Böcker är också fina hemma. Det är sant. Vem är din favoritförfattare? Jag gillar deckare. Jag också. De är spännande. Kanske gillar vi samma böcker. Jag tror det. Du fick mig att tänka om lite. Det gör mig glad. Jag köper en riktig bok idag. Bra val. Vilken rekommenderar du? Prova den här deckaren. Tack för tipset. Ha det så mysigt med din nya bok. Måndag är veckans bästa dag. God morgon. Jag behöver mer kaffe. God morgon, glad måndag. Glad måndag. Ja, det är den bästa dagen. Menar du allvar? Ja, självklart. Alla ser trötta ut idag. Jag ser nya möjligheter. Jag ser många mejl. Jag ser nya mål. Jag saknar redan helgen. Jag gillar nystarter. Måndag betyder hårt jobb. Måndag ger nya chanser. Och många deadlines. Deadlines hjälper oss att växa. Du låter väldigt glad. Det är jag verkligen. Är det ditt första jobb? Ja, och jag älskar det. Vänta några år bara.
Jag tycker ändå att måndag är toppen. Du är en konstig man. Tack, det tycker jag också. Ditt möte börjar nu. Toppen, jag längtar. Ha ett bra möte. Tack, ha en fin måndag. Det är något fel på den där killen. Vi ses imorgon med ett nytt leende. Morgonprat med kaffe. Kön är väldigt lång. Ja, men det luktar gott här. Jag behöver verkligen kaffe. Jag också. Vad dricker du? En dubbel espresso. Den är väldigt stark. Jag kan inte vakna utan den. Jag tar alltid en lattis. Med vanlig mjölk. Nej, med mandelmjölk. Det låter gott. Den är mild och varm. Jag har många möten idag. En stressig måndag. Ja, mycket stressig. Jag ska jobba med en ny park. Det låter lugnt. Jag gillar mitt jobb. Ritar du varje dag? Ja, jag gillar nya idéer. Jag önskar att jag hade mer tid. Kanske efter jobbet. Bra idé. Kaffe hjälper med allt. Jag hörde mitt namn. Jag också. Ha en fin dag. Du också. Lycka till idag. Tack. Njut av din latte. Och njut av din espresso. På gymmet, träningstips. Ursäkta, kan du hjälpa mig? Självklart. Vad är problemet? Jag kan inte starta löpbandet. Tryck på den gröna knappen. Oj, nu funkar det. Är du ny här? Ja, det är min första vecka. Välkommen till gymmet. Tack. Tränar du ofta? 5 morgnar i veckan. Det låter väldigt jobbigt. Det blir lättare med tiden. Jag kan inte gå upp tidigt. Jag hade samma problem. Vad hjälpte dig? Jag går och lägger mig tidigare. Använder du någon träningsapp? Ja. Den håller koll på min träning. Jag borde testa en. Den hjälper dig att fortsätta. Hur är det med maten? Jag äter enkel och nyttig mat. Jag äter för mycket snabbmat. Små ändringar räcker. Tack för tipsen. Ingen fara. Nu känns det bättre. Härligt, ha ett bra pass. Vi ses nästa gång. Fortsätt så, du klarar det. Den galna filosofin i stationskön. Den här vinden är jobbig. Ja, det är lite kallt. Väntrum var bättre förr. Kanske, jag vet inte. Och korven var också bättre. Det där väntade jag mig inte. Allt är dyrt nu. Priserna går bara upp. Till och med fåglar reser mer. Fåglar? De vet var livet är bättre. Jag har aldrig tänkt på det. Pluggar du? Ja, jag pluggar fysik. Berätta då om svarta hål. De är väldigt mystiska. Precis som min potatisskörd. Din potatisskörd?
Solen ändrar allt. Det är en intressant idé. Allt i universum hänger ihop. Tror du verkligen det? Även kvantfysik säger konstiga saker. Ja, ibland. En dag ska vi bo på Mars. Kanske tidigare än vi tror. Oj, kassören går iväg. Ingen rör sig. Bra. Jag har fler historier. Fortsätt gärna. Jag vill höra alla. Under busshållplatsens tak. Det regnar igen. Ja, en vanlig regnig dag. Jag glömde mitt paraply. Du kan stå här. Tack så mycket. Ingen fara. Gillar du regn? Ja, men bara lite. Jag gillar det när jag pluggar. Ja, så. Varför? Regn hjälper mig att fokusera. Det är en bra anledning. Och du? Regn ger mig minnen. Glada minnen? Ja, och kalla vintrar också. Var de väldigt kalla? Mycket kallare än idag. Det kan jag inte tänka mig. Vi hade mer snö då. Jag gillar snö, men inte varje dag. Jag håller med dig. Det regnar mindre nu. Det var goda nyheter. Jag tror att min buss kommer. Min också. Det var trevligt att prata med dig. Jag tyckte också om vårt samtal. Ha en fin dag. Du också. Lycka till med studierna. Alv cosplayare på tunnelbanan. Ursäkta, är platsen ledig? Ja. Sätt dig gärna. Tack. Fina öron. De är en del av min dräkt. Hjälper de dig att gå snabbare? Jag tror inte det. Bättre balans kanske? Bara bättre bilder. Vart ska du? Till en cosplayfestival. Med den där bågen. Ja, den är av plast. Bra. Nu känns det tryggare. Många frågar om den. Jag har en fråga till. Fråga på. Hur botar ni er själva? I Midgård. Ja, jag är nyfiken. Vi blir friska med magi. Det låter billigare. Inga papper alls. Lyckliga människor. Eller alver. Du borde besöka oss. Bara om tåget går dit. Kanske en dag. Jag packar min verktygslåda. Nästa station är min. Lycka till, herr Alv.